Jag kom. Nicole. Ja. Vad drömmer du om? Tänkte en mjuk och så. Jag syns aldrig så något. Vadå? Jag dör. Vad snackar du om? Men du sa ju Nicole, vad drömmer om? Och då försökte jag beskriva vad jag drömmer om. Jag dör. Jag hörde ingenting om vad du sa. Du snackar så jävla mycket sömnen.